Låt dem tillbaka då. Låt dem tillbaka. Vi vill ha verkligen vara en barn. Vi vill ha våra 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 barn. Låt barnen leva med sina föräldrar. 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 وقع احتجاجية أمام مبنى السوسيال في مدينة تيير بمقاطعة أوبلاند تنديدا على أخذ السوسيال لأطفال العائلات. إلى الآن وصلت إلى 4 عائلات تم أخذهم أخذ أطفالهم منهم في مدينة تيير. تم أخذ الأبناء من غير سابق إنذار. هذا ما يحصل دائما وتتكرر حتى لا نعرف الأسباب. بدون أي تحذير أو إنذار يتم أخذ الأطفال حتى وإن كانت معلومات خاطئة أو مغلطة يعني ضد الآباء. Barnen kan inte leva utan sina föräldrar. Barnen kan inte leva utan sina föräldrar. Ignorera inte. Vi vill ha våra barn. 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 Jaga inte bara oss. Jaga inte bara oss. Barnen vill ha sina föräldrar. Barnen älskar sina föräldrar. Barnen älskar sina föräldrar. Lämna tillbaka barnen. Barnen har saknat sina föräldrar. Vi vill ha våra barn. Vi vill ha våra barn. Vi kommer aldrig gå härifrån. Vi kommer vara här hela dagen. Vi vill ha våra barn tillbaka. Vi vill ha våra barn tillbaka. Vi vill ha våra barn tillbaka. Jaga inte bara oss. Låt barnen leva med sina föräldrar. Familjen hör ihop. طالب السوسيال بإيقاف التظاهر والجلوس مع الآباء للتحدث والوصول إلى حل لكي يحل المشكلة حسب القانون على حسب قولهم، إلا أننا مصممون وضالون وسنبقى، وأيضا مظاهرة أخرى إن شاء الله يوم الثلاثاء القادم في نفس القضية. Vi har stått här hela dagen från i morse tills nu. Vi kommer att stå här. Vi kommer aldrig gå härifrån. Vi vill ha våra barn tillbaka. Så är det bara. Ignorera inte barnens rättigheter. Barnen har rättigheter. Barnen vill ha tillbaka. Barnen har saknat sitt